ett spel som jag gillar, det är fan Borderlands-spelen, men de tar lång tid att spela. Så. Snart med mina engelska också, min Borderlands pre-sequel nedladdat. Det blir nedladdat. Sådär. Det var pisslitet. Du är bara 6,5 gig för fan. Jäklar, var inte så. Nej. 6 är nice. Ah, oh, shit, the fuck up. Alltså jag vill ha ett spel som tar typ speedrun på en timme som ändå är kul. Högst en timme till Tish från start. Vill jag ha. 2.14! Med video? Jaha. Nice! Damn boy!